runda rummet, det är alltså den högra dörren här. Om man går rakt fram så kommer man till en utställning som heter Viktigt att värma sig. Och med det så vill jag också ta tillfället i akt att välkomna er alla hit och också formellt förklara utställningarna för invigning. Lise Tapio Picha, det är jag. Carolina Seve. Katarina Spikskum. Lena Wiltock. Och jag, Katarina Unga. Och jag vill hälsa er hjärtligt välkommen till vår utställning Viktigt att värma sig. Och för 8 månader sedan började vi den här processen. Och nu står vi här med resultatet i våra montrar. Vi har skrattat och gråtit. Och vi vill framförallt rikta ett tack till våra familjer som har ställt upp oss och lyssnat på oss. De är guld värd. Sen har vi Henrik Blind där borta som har hjälpt oss. Vi ger en applåd. Han har fotat vår affisch med vår tokiga idé som vi hade och han hjälpte oss att genomföra den. Och sen har vi då samefolket, Tor och Åsa, som har följt med oss och gjort en dokumentation om oss. Till med utställningen. Det var någon som frågade hur har ni gjort? Ja, det finns som heter Messenger på Facebook. Där har all kommunikation skett. Från 5 på morgonen till 5 nästa morgon. Vi har inte mötts, fast vi är jobbmokare så har vi inte mötts så mycket. Vi visste inte vad den andra hade sytt eller skapat. Det fick vi se här i måndags när vi byggde vår utställning. Så då fick vi se vad resultatet var. Så vi var jätteöverraskade allihopa. Och nu ska jag lämna över ordet till Lise. Ja, vi har även en aktion, en särskild monter som är, det står Jovse Hante över den. I den har vi alster som vi alla har gjort som vi vill sälja genom aktion. Det finns en lista där man kan skriva in sina bud. De finns på ett bord bredvid. Ni får information också i utställningslokalen. Jovse Hante Sara, renskötare i Norge. Vi känner att vi vill stötta honom. Norska staten har beslutat att han måste slakta en stor del av sin renhjord. Och det är omöjligt för han att överleva om han måste göra det. Det känns bra. Nu kör vi. Så känner jag. Nej, men nu känns det jätteroligt. Det är som jag sa, att jag har ju längtat efter den här dagen när vi står här och allt är på plats och jättemycket folk. Så det är jätteskönt nu när vi är klara med allting och vernissaget för alldeles strax. Så vi står i utställningen ända till mars. Så jag bara njuter. Nej, men nu känns det som, jippi, vi klarar det här. Allting är på plats. Och vad är nästa mål? Nu då börjar jag bygga på det nya målet som vi ska genomföra. Det känns ju otroligt bra. Äntligen så och vi klarar det. Det blev någonting. Det var ju därför vi började. Tillsammans blir det.